Frida, det blev vinst sist borta mot Höör. Hur kändes det att ta en vinst där nere? Superskönt. Det är verkligen viktigt för oss som lag och bara känslan av att man går in och vinner mot Höör. Det är någonting man verkligen kan ta med sig till matchen idag. Med energin och det försvarsarbete vi hade då. Hur var det att spela där nere? Hur var matchen? Det är alltid speciellt att spela där. De har bra publik, det är alltid bra tryck. Så det är svårt. Vi hade inte vunnit där på har varit 5 matcher. Så det var väldigt skönt att vi kunde vända det nu. Vi släpper den matchen då, så går vi över på ATG Svenska Cupen idag där ni möter Aranäs. Vad tror vi om den matchen? Det kommer bli tufft. De har bra individuella spelare som vi måste ha koll på. Det blir samma sak där. Vi måste ha bra försvarsspel och sen att vi kan få lite mer kontringar den här matchen, så tror jag att det kommer gå bra. Hur har träningarna varit sen Höör-matchen? Har ni jobbat ännu mer på försvarsbitarna eller hur har träningsupplägget varit? Jag jobbar lite mer samarbeten och sen lite mer av det taktiska, vad vi ska göra just den här matchen. Och så är det då dubbelevenemang idag. Herrarna spelar klockan 16 och damerna 17:45. Viktigt att alla kommer och stöttar. Vi vill ha er där.